De har turnerat med rocklegender som Ozzy Osbourne, Megadeth och Black Sabbath. Men ingen föds stor. När de åkte på sin första USA-turné, då trodde journalisterna att de var det riktiga bandets flickvänner. Nu har de blivit så pass stora att de har riktiga grupper, så kallade Drainheads, som följer dem fanatiskt vart de än spelar. Varsågoda, Drain. Oj, den var ganska, god. Här sitter jag och dricker paraplydrinkar med tjejerna i Drain som precis har kommit hem från USA-turnéerna. Hej förresten. Hej. Välkomna till Silikon. Tack så mycket. När kom ni hem från turnén? 2 veckor sedan. Har det varit skojigt? Ja. Hur länge har ni legat ute nu? Knappt 3 månader. Det är mycket det. Ingenting för oss. Jag har varit ute 9 månader, så det här var inte så. Herregud. Men om jag har förstått saken rätt så är ni stora, präktigt stora i USA. Ja. Stora och feta. Liksamheten som kommer från. Vi blir stora och feta. Men det går bra. Vi är mycket större där än här, uppenbart. Ni är större där än vad ni är här. Absolut. Så nu har ni varit ute och turnerat i den här gången i 3 månader. Ni har turnerat massivt. Ni har spelat ihop jättelänge. Ja. Hur länge då? Den här sättningen har varit i 5 år. Mm. Men innan dess har vi spelat ihop i år. Jag har spelat ihop med Flavia i halva mitt liv. Typ. Där säger man, det går att hålla ihop. Ja, det går. Åker ni runt i turnébuss då när ni är ute och kör? Ja. Mm. Hur klarar ni av det? Det måste bli jäkligt tajt. Klösar ni inte ögonen ur varandra efter ett tag? Jag tror att man får så mycket rutiner som den här gången, eftersom vi har varit ute i 9 månader. Så när vi nu hoppar in i den här bussen igen, så alla går till varsin säng, alla vet precis var de ska vara någonstans. Sen finns det så här rutiner som alla följer slaviskt. Vilka som vaknar, i vilken ordning. En i taget kommer upp och käkar frukost så att det aldrig blir för fullt. Och så man lär sig att röra sig precis. Ja, man lär sig hur alla funkar. Har ni någon bra festhistoria då? Få höra nu. Ni har varit på, ni var förra sommaren så var ni på Ozzfest-turné, kan man säga så? Mm. Mm. Och spelade med vilka band då? Med Black Sabbath och Ozzy Osbourne som öppnade för Black Sabbath då. Mm-hmm. Och så var det Marilyn Manson, Pantera, Type of Negative, Machine, Fear Factory. 13 band. Ni är i gott sällskap. Sen var vi ute på många andra turnéer också. Och nu har ni spelat, har ni turnerat själva nu eller har ni varit med ett gäng nu? Vi gjorde några spelningar med Megadeth den här gången. Vad gör de då? De festar värre än de delar ut shot, så du kan inte, du måste dricka. De dricker något som heter Black Two, som är whisky och cola. Okay. I så här små muggar, så här flormuggar, som ingen kan slippa undan. Och de har tagit så här ett gäng och då klarar man inte fler. Då försöker man gömma dem och då kommer de alltid på. Jag såg det. Det är festkungen själv. Ja visst, festkungen själv, Dimebag i Pantera. Sista gigget på Ozzfesten. Han har klätt upp sig liksom i Marilyn Manson. Styrsen där med målat sig vit och hade vi tagit på. Så var han ute och bråkade med Manson på scen när de spelade. Så här. Sen hörde han om väldigt rolig historia med Anthrax, vad var det? Vi spelade någonstans? Det var en festival. I Des Moines. Det här är vad ni får se, det är en traktor. Jag lägger den här. Och då är alltså sången i Anthrax, ja det var jättefest. Vi börjar med att det är en festival. Och vi slutade tidigt så alla band var klara någon gång vid 5-tiden på eftermiddagen. Då går hela personalen från den här, alltså alla som har hand om festivalen, de går därifrån och lämnar alla de här banden. Med, det är fullt med så här golfbilar och en jättestor traktor. Så sången i Anthrax på nattkröken snor alltså traktorn, får igång den på något vis och kör runt i mörkret med liksom lamporna på upp och ner med den här skopan och jagar allihopa. Folk springer för livet. Och folk ligger i. Jag tror att han skämtade att han skulle väja om han stod kvar. Det var ingen som gjorde något. Tycker det bäst när vi kom till Ozzfesten, när vi precis klev av helt bakfulla på morgonen och så ligger en så här stor fet gubbe så halvnaken i små tanga. Magiskt med tanga så här, med den där färgen och ljusblå färgen på tanga. Alla bara, åh vilken äcklig gubbe. Så var det Lemmy som låg och sola naken. Nej men det beror på, det är ju som på Ozzfesten när det var liksom 13 band som åkte tillsammans. Det blir lite klassresa, varning på det hela. 13 band tillsammans i 5 veckor. Det är kul när man har alla roliga människor att parta med. Det är en väldigt viktig grej tycker jag.
Och sitter man inte på bussen och så åker de från den. Ja, de åkte från oss där någonstans. Hur har ni det med groupies då? Tillbaka med killar. Tack, bra. Bra. Ja. Det finns drainheads också, va? Absolut. Ja. Vad är det för några? Det är sådana här som kommer på varje spelning, oavsett om man 20-30 gig. Bara matar. Man får alltid höra så här, åh, jag körde 14 timmar för att komma till det här gigget. Sen finns det jobbiga stalkers också. Vi har haft den värsta hittills på den här turnén. Så skickade ett litet brev till Martina och så öppnar vi en jävla snubbe som ligger på rygg med... Ja, säger det. Ja, han är naken och han är stund. Helt glad. Helt glad, så stod han och velade. Bakom ett staket, ja det är jag helt stolt. Och vi stod och skickade runt den här till alla våra kompisar, killar och vad som helst. Och han står ju fast, det är jag, se mig. Kåt och skitglad. Ja, precis. Stora gorillor som står bakom. Är någon skillnad på hur amerikanska killar och svenska killar är mot er? Eller är i största allmänhet? Ja, det är det. Det är jättestor skillnad. Vadå då? Därför att de är uppfostrade på ett helt annat sätt. Med en otrolig respekt för kvinnor. I olika åldrar. Det är inte så att de bara håller på att smöra för yngre kvinnor, utan de har en annan respekt för kvinnor. Jag måste bara en sista fråga här. Det här med familj, där andra, hur gamla är ni? Är det runt 30 allihopa? Runt 17. Va? Runt 17 ja, någonting, 18. Typ 30. Ja. Där är krokarna, eller hur? Där är krokarna. Man ska säga, det är väl kanske vanligare att kvinnor i 30-årsåldern börjar fundera på det här med man och barn och allting. Men det har vi fått välja bort. Rockar skiten ur USA och resten av världen. Så länge man håller på det finns ju tid till det. Men finns det tankar på det? Finns det? Ja, ja, verkligen. Absolut. Men så länge man håller på att bygga upp sin karriär så måste man väl satsa mer på det, så att säga. Mm. Sen får man väl se vad man känner för att göra sen. Man får ta det som det kommer. Ja, precis. Tack för att ni tog er tid att komma förbi i lilla silikonstudion. Tack för att ni tog er tid att komma förbi i lilla silikonstudion.